Vet du att vi är på historisk mark nu? Här kom de första invandrarna till Göteborg. De kom i sina primitiva båtar utifrån havet. Och så bosatte de sig uppe vid sandarna som ligger precis här ovanför. Och så var de fiskare och jägare. Stannade kvar så länge det fanns byte. Sen fortsatte de ju uppåt älven då. Så här är den verkliga. Här ligger det riktiga Göteborg. Hallå Naomi. Det som bidrar till att dagens majbor känner en upplevelse av trygghet i stadsdelen handlar mycket om att de också finner en tillhörighet i det välkända. De går där på gator, i stråk, på platser runt omkring i stadsdelen och känner då sig som en del av stadsdelen. Det är dels på grund av att miljön är förhållandevis småskalig, att den känns överblickbar. Miljön är spännande genom att där finns en blandning som vi på ett sätt då kan kalla för bland stadens karaktäristika, där vi finner att man kan då både bo och vara verksam. Och det är balansen mellan det välkända och det andra, det som tillhör andra grupper, som bidrar här till en stor del av boendekvaliteten. Jag jobbar aktivt i hyresgästföreningen och sitter i styrelsen. Och vi har väldigt mycket aktiviteter och vi hyr ut lokaler. Så jag är den som lånar ut nycklarna till alla människor. Så de flesta i mitt område vet vem jag är, även om inte jag känner igen dem. Och det ger mig en extra trygghet. Det är den enda rädslan som finns i Majerna, tycker jag, så är det cyklarna. Solveig, du jobbade ju på Systembolaget här i Majerna under många år. Mm. Gjorde det att du lärde känna många då här, ja, i stadsdelen? Ja, du faktiskt. Ja. Känner du många som bor i det huset där du bor? Är Nej, det gör jag verkligen inte. Jag har bara bott där i 32 år. Det är väl det som gör det. Jag känner mina två grannfruar bara, men det är bara så där som hastigast liksom. Jag ska säga att jag tror inte jag kan svara på vem som bor över huvudet på mig. Men däremot sen när jag började med majträffen så har jag lärt känna fler i området och längre bort i huset. Som jag bara har nickat till för. Och då får man komma dit. Sitter man och pratar och dricker kaffe. Kommer ja. Mycket... Ja, det är så mycket folk. Och så ibland så har de mannekängavvisning. Och ibland kommer någon dit och håller föredrag. Bland annat har stadsnämnden varit där ibland, ordförande. Och ljugit. Ja, det är samma. Så att det är... Jag är ordförande i Majornas SPF-förening. Och vi är 300 personer. Och vi arrangerar ju väldigt mycket träffar av olika slag. Men gör vi någonting på kvällen så säger de inte, ja jag kommer, utan då säger de, du, jag får höra om jag får någon med mig. Ja, de vågar alltså inte gå ut ensam. Och speciellt då så många bor högt upp på Gråberget där det inte är några kommunikationer, utan man också måste åka taxi. Har man inte pengar så får man gå. Och då vågar man kanske inte gå så långt i mörkret ensam. Ensamheten skapar otrygghet. Absolut. För är man en familj så har man skydd av varandra. Eller är man två väninnor så har man också ett visst skydd av varandra. Men bor du ensam i en lägenhet och inte vet vad de heter som varken bor under eller över eller bredvid. Och man inte har någon att kommunicera med. Då blir man rädd.
rädd för oväntade saker. Rädd. Och tryggheten är ju så mycket beroende på hur man själv känner sig i förhållande till allting omkring en egentligen. Men det är klart att du ser ju bättre vad som händer framför dig om du går på en stor upplyst väg. En gata där det finns ordentligt ljus och så. Än om du ska gå på smala stigar i Majorna. Men det är ju de som är det mysiga och det är ju det som är Majorna. I samband med trygghet så pratar man mycket om buskar och att det är för mycket buskar och vi måste ta bort buskar. Och då kan jag tänka så här att det kan ju inte vara så att det är buskarnas fel egentligen att saker och ting händer. Och så har jag tänkt att om vi har en kvinna och så har vi en våldtäktsman och så har vi en buske. Och så står våldtäktsmannen bakom busken och så våldtar han kvinnan när hon kommer då. Och det blir väldigt lätt så här att man faktiskt skyller på busken. Och så är man snabbt där och tar bort busken. Men att det inte alltid är så lätt att få tag på våldtäktsmannen. Och sen så tar jag också tänkt på det här med buskar. Att jag menar, en stad måste ju få vara spännande. Det måste ju finnas lite mörka vrår. Och, ja, det måste finnas ställen där man kanske inte alltid ska våga gå. Och det måste finnas ställen där man, om man träffar någon man är väldigt kär i, så måste man ju kunna smyga bakom en buske och pussa honom och så. Är du orolig för dina barn? Ja. När de rör sig ute på kvällarna? Idag är jag inte det. Men jag var det när de var mellan 13 och 17, 18. Sådär. Då tyckte jag att det var lite otäckt när de var ute. Det har förekommit saker och ting att vissa föräldrar har varit oroliga. Man har hittat kanyler där och sådana saker. Och det känner man ju i samband med det att det är otrevligt, men det är inget barn som har råkat ut för någonting överhuvudtaget. Länge. Den här dammen här. Mm. Ja, den är faktiskt ett lufthål tycker jag i Majorna. Jag var själv inte mer än kanske 1,5-2 år när jag började bada i den. Och sedan så tog jag hit min son, så var han med och badade här när han var liten och växte upp. Och sedan har han i sin tur tagit hit sin dotter. Och jag har varit här med mitt barnbarn och badat, så att jag tycker det är en underbar sak det här för hela Majorna. Det är en riktig mötesplats för Majorna här. Ja, och alla som inte har råd att åka på semester, sommarstugor har de inte. Och långt ute i Saltholmen, det är ju perfekt. Kunskap om då hur olika generationer lever idag, hur den miljön har fungerat i tidigare sociala sammanhang och under olika delar av 1900-talet, det är någonting som bidrar till att man får då en lokalhistorisk kunskap om då sin boendemiljö. Den lokalhistoriska kunskapen bidrar också till då att man känner sig hemtam i stadsdelen. Jag vill gärna att man bygger ungdomsgård, fritidsgård för alla åldrar. Något tjusigt. Gärna flera, eftersom Majorna har den struktur som stadsdelen har, att man bygger det. Man behöver inte ha kommunalt anställda ledare, för jag tror att föreningsliv och föräldrar och barn kan klara ganska mycket själv, men att man har möjligheter. Och likaså med utomhus. Plaskdammen är jättebra, man hade fler sådana ställen där det fanns bänkar, trevligt att sitta och man gärna hade lite äventyr. Kristina, är det någon skillnad på, tror du, att bo här inne i de centrala delarna av Göteborg än att bo i någon förort? Kanske Bergsjön eller Hjällbo eller Hammarkullen? Ja, det skulle det kunna göra. Speciellt om jag är nyinflyttad. För att då känner jag ju ingen och ingen känner mig. Dessutom så är vissa av de här områdena, de är byggda på ett annat sätt. Där åker man hiss upp och ner. Man träffar inte sina grannar. Det är mångkulturellt.
Jag känner inte till hur andra, vad andra förväntas av mig som kvinna, medmänniska, hur jag ska bete mig. Jag är främmande i den miljön. Jag skulle inte vilja gå här ensam på kvällen i den här tunneln. Men det här är vad man får gå igenom om man ska komma ner till klippan. Annars får man gå i den där besvärliga övergången vid gatan med många ljus borta vid Jägerdalsplatsen. Så det är de två val man har om man ska gå. Den är också svår att ta sig över. Det kanske inte är så tryggt det heller. Nej, det är inte tryggt. Och trafikfarligt. Ja, och snabba växlingar är det på ljusen där. Så det är väldigt snabbt för oss trafikanter. Eller gångtrafikanter. Mm. Men som sagt, det här är inte så käckt att gå. Framförallt att man kanske lät ungdomar göra någonting trevligt på väggarna. Som det nu är så får man ju klotter. Och det kunde vara kul om man satte det där behovet av att måla i system. Jag skulle vilja fråga er om ni har några strategier för att känna er trygga när ni går hem på kvällarna. Har ni några knep? Jag byter sida. Ser om någon följer efter. Jag bara går så fort jag kan. Byta en väg som är lite säkrare även om den är lite längre. Annars kan man alltid sjunga en bit och muntra upp sig. Mm. Det handlar ju först och sist om det i alla fall. Mm.